Det svensk-danska bandet Bracelet är med oss den här morgonen med en oas av musikgener i sig. Ja, om vi backar tiden lite så säger vi att farfar, han hette Benny. Han var med i ett känt svenskt band som gjorde en och annan låt. Mamma och pappa heter Nanne och Peter Grönvall i efternamn. Och de har deltagit i Melodifestivalen, inte bara en utan flera gånger. Och där någonstans är vi nu. Där tar vi avstamp och säger varmt välkomna till det här gänget som består av Charlie och Felix Grönvall. Och också Rebecca Krogman och Jessica Gärdlund. Rebecca och Jessica som är från Danmark och så grabbarna som är från Sverige. Det är bara mig där från Danmark. Det är bara du som är från Danmark. Jag är från Stockholm. Ja, det är du. Det hör jag nu när vi pratar. Vi hann inte träffas innan, jag ber om ursäkt för den felsägningen. Ingen fara alls. Felix och Charlie, Bracelet. Vad är det? Ja. Bracelet är ett band som vi startade upp för ett och ett halvt år sedan. Så påbörjade vi ett popprojekt. Vi har ju haft ett rockband sedan tidigare som heter Little Great Things. Och för ett och ett halvt år sedan så började vi att skriva ihop tillsammans med Jimmy Jansson. Som numera är producent och är otroligt duktig. Och då började vi få upp det här mer poppiga konceptet som vi kände att liksom, vi kände så starkt för att det här är, vi älskar det här. Så vi kände att vi måste göra någonting av det. Och då kom vi i kontakt med Rebecca här via internet. Vi hittade henne på internet. Och tänkte att vi skickade en förfrågan liksom, och kollade ifall hon ville. För hon bodde i Östersund då, men skulle precis flytta tillbaka till Danmark då, som bor i Köpenhamn. Jag lyssnade på låtarna och jag sa bara ja, med detsamma. För jag älskar låtarna. Men för nu ska ni tillsammans som band då tävla, eller ni tävlar i Danmark. Mm. Ja, precis. Och nu har vi ju konstaterat att det är bara du som är från Danmark. Ja, hur kommer det sig att ni tävlar i Danmark? Vi började prata om det. Alltså, vi är ju liksom Eurovision och Melodifestival-fans sedan långt tillbaka liksom, och älskar ju allting som har med att göra. Så att, när vi började spela upp med Rebecca så började vi prata om det. Men det vore inte väldigt häftigt att eventuellt vara med där någon gång. Mm. Och sen så skrev vi den här låten Breakaway då. Och vi kände på en gång att det här måste vi göra någonting med. Så att när vi satt med den så kände vi redan i arbetsprocessen att bara, nej, men det här måste vi försöka. Så vi skickade in låten och sen så ringde de. De visste inte någonting kring vilka vi var. Utan de gjorde inte det? Nej. De hade ingen aning. Liksom. De visste inte att vi var från Sverige eller någonting. Men inte det ganska skönt med tanke på er musikaliska bakgrund? Att det var faktiskt det. Att det här är liksom inte på grund av mamma, pappa eller farfar eller någonting annat än er. Jo, men det var faktiskt skönt ändå liksom, att bara känna att, för att de gillade ju bara låten. De ringde ju bara och frågade liksom, vilka är ni? Vi vill veta lite grann om er för att vi tycker bara att det låter bra. Så det kändes fantastiskt verkligen. Får jag smyga in en fråga till Jessica? Hej. Ja, absolut. Hej. Hur kom du med i gänget? Nästan samma historia som med Rebecca. De hittade mig på internet och just för tillfället då så bodde jag i Los Angeles. Mm. Så då tänkte de väl det fanns inte en chans där, men jag tyckte att det här var så pass bra så att jag beslutade mig för att komma tillbaka till Sverige och hänga på det här. Men vad gjorde du i LA? Jag jobbade med musik där också. Många olika musiker. Ja. Det roliga är faktiskt att vi känner samma folk, för jag har också bott i Los Angeles. Aha. Så vi har mycket samma historia med Los Angeles och det jag hittade så var internetet och... Ja. Okay. Apropå historia, det som ni nämnde, att det var skönt att köra i Danmark, för då slapp ni Benny och Peter och Nanne och historiken och fick stå på egna ben. Kan man, ja, men så, om vi säger så, vi börjar där någonstans. Ni har ju varit med i Svenska Melodifestivalen tidigare, då vet jag att det var mycket snack om historiken, det som vi började det här samtalet med. Hur har det varit, eller hur är det att det åker med egentligen, den musik ni har i blodet och generna? Nej, men de frågorna kommer ju alltid upp, och det är samma sak faktiskt i Danmark nu. Det skrivs ganska mycket överlag liksom, man måste där faktiskt. Så att, vilket är jättekul. Och då är, alla kommenterar ju där liksom, och det finns ett intresse för det. Men vi tycker väl också bara att det är kul att prata om det, precis som det är kul att prata om musik överlag. Liksom. Mm. Så att, för oss är det bara kul. Och, Vet du vilka ABBA var? Ja, men jag känner ABBA. Lite grann. Ja. Men hörni, när får man veta om ni kommer? För målet är ju såklart att komma till Eurovision i Stockholm. Det hade ju varit drömmen. Ja. Och när vet vi det? Om ni kommer representera Danmark i Eurovision? Ja, nästa lördag faktiskt. 13 februari. Men det är ju snart. Det är så snart. Ja, absolut. Och till skillnad från här i Sverige så får man ju spela låtarna innan i Danmark. Ja, precis. De släpps innan så att alla hinner lyssna in sig. De har ju, som Sverige hade förut, en stor final. Liksom bara. Ja.
Inte 700 delfinaler. Nej, nej, precis. Det är bara liksom en delfinal. Liksom. Ja. Då ska ni snart få break away från den här soffan och ta plats via instrument och vid mikrofonerna. Så avslutar vi programmet med den här låten som en uppvärmning inför, när ni kör nästa helg. Och spark i baken på er till nästa helg. Tusen tack. Tack för att ni är här allihopa. Jättetack.